Det var en skön och vacker dag. Solen sken, fåglarna kvittrade. Oj, Lille Skutt låg i gräset och mumsade på sololja medan han tittade på hur Skalman spelade världsmästare. Skalman spelar med någon annan. Jo, en gång spelade han några partier mot Skalman. Bamse kom springande med sololja i handen. Frågade Lille Skutt. Vi ska resa, sa Bamse. Varför ska vi packa? Vi ska resa, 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 sa Skalman. Ja, det var rysligt när vi var där förra gången. Det var en skurk. Det är Skalman, sa Skalman. Man ska tala om den snö som föll i fjol, sa Bamse. Jag talar inte om snö. Jag talar om en skurk, sa Lille Skutt. Jag talar om... Skalman, sa Lille Skutt. Sa Bamse. Bamse tog på sin blå luva och sprang så fort han kunde upp mot vilda västern. Oj!